Varje vår gör miljoner svenska trädgårdsägare samma sak. De kör till plantagen eller granngården och handlar gödsel. Påsar med kaliumgödning för 200 kronor. Flaskor med flytande näring för 150 kronor. Säckar med kalk för att höja pH i den sura svenska jorden. Och pellets mot mördarsniglar för ytterligare 100 kronor. Totalt lägger en vanlig svensk odlare 500 kronor eller mer varje säsong. Och under hela den tiden har svaret legat i deras egen kamin. I den vedaska som de skottar ut och slänger i soptunnan varje vinter. Det låter nästan för enkelt för att vara sant. Men det är just det som gör det så svårt att acceptera. Att industrin har tjänat miljarder på att sälja dig något som du redan hade hemma, helt gratis, i en hink vid spisen. Det här är ingen myt och ingen gammaldags husmorsdröm. Det är vetenskap som storföretagen valde att begrava. Välkommen till Gröna Guldet. Om det här är första gången du tittar, prenumerera gärna. På den här kanalen avslöjar vi kunskap som industrin helst vill glömma. Kunskap som dina mor- och farföräldrar kände till i generationer. Idag handlar det om vedaska, den grå, torra, tråkiga resten som blir kvar efter att brasan brunnit ut. Det som de flesta svenska hushåll slänger utan att tänka efter. Men som i själva verket är ett av naturens mest kompletta gödselmedel. Och ett av de mest effektiva vapnen mot mördarsniglar som någonsin funnits. Min mormor Astrid bodde i en liten stuga utanför Mora i Dalarna. Hon hade en kakelugn i köket som eldades med björkved hela vintern. Varje morgon skottade hon ut askan och bar den till ett plåtfat i vedboden. Hon sparade den hela vintern, kilo efter kilo, i en gammal zinkhink. Och när våren kom, i april och maj, bar hon hinken till köksträdgården. Hon strödde ett tunt lager aska runt sina äppelträd och bärbuskar. Hon lade strängar av aska runt grönsakslanden som en mur mot sniglarna. Hon blandade in aska i jorden vid planteringen av potatis och sparris. Hennes trädgård var den grönaste och rikaste i hela byn. Och hon köpte aldrig en enda påse gödsel i hela sitt liv. Grannarna frågade henne varför sniglarna aldrig rörde hennes grönsaker. Hon log och sa att askan tar hand om det, precis som förr i tiden. Men efter att hon gick bort tog ingen över den kunskapen. Hennes barnbarn körde till Ica och plantagen istället. Och betalade för det som mormor fick gratis ur sin egen kakelugn. Det är en berättelse som upprepats i tusentals svenska hem. Och den enkelheten är bara toppen av isberget. Jag har samlat allt som industrin inte vill att du ska veta. Allt finns i det kompletta paketet från Gröna Guldet. Medicinalväxter som läkemedelsindustrin ville begrava för alltid. Hemmagjorda medel mot skadedjur som kostar nästan ingenting. Konserveringstekniker som dina mor- och farföräldrar använde före kylskåpet. Naturliga gödningsmedel som får din trädgård att blomstra utan en krona. Fermenteringshemligheter som ingen lär ut längre i Sverige. Och mycket mer. Mer än 10 guider på ett ställe. Utan omsvep. Rakt på sak. Länken hittar du i beskrivningen. Men stanna kvar, för det viktigaste kommer nu. Låt oss prata om vad vedaska faktiskt innehåller. Det här är ingen gissning. Det är mätbart och dokumenterat. Vedaska är rik på kalium, som växter behöver för blomning och fruktsättning. Den innehåller kalcium, som stärker cellväggar och höjer jordens pH. Den innehåller fosfor, magnesium, mangan, zink och andra spårämnen. Det enda den saknar är kväve, som försvinner vid förbränningen. Men det kan du enkelt komplettera med hönsgödsel eller gräsklipp. Det betyder att vedaska täcker nästan allt som en växt behöver. Allt det som industrin säljer i separata påsar för hundratals kronor. En påse kaliumgödning kostar 200 kronor på plantagen. En säck trädgårdskalk kostar 125 kronor på granngården. Snigelpellets kostar 100 kronor och räcker knappt en månad. Sammanlagt minst 400 kronor varje säsong ur din ficka. Och allt det kan ersättas av det du annars slänger i soporna. I 1967 genomförde forskare vid SLU, Sveriges lantbruksuniversitet i Uppsala, en fältstudie om vedaska. De testade vedaska som gödselmedel på bärbuskar och rotfrukter. Resultaten var tydliga och svåra att ignorera. Skördarna ökade med upp till 35% jämfört med kontrollgruppen. Jordens pH stabiliserades på en nivå som gynnade de flesta köksväxter. Och antalet sniglar i de askbehandlade odlingarna minskade drastiskt. Men studien publicerades i en intern rapport och försvann sedan ur debatten. Ingen tidning skrev om den, inget företag tog den vidare. För det finns inget ekonomiskt incitament att säga till svenska odlare att de redan har allt de behöver hemma vid sin egen kamin. Storföretagen som säljer gödsel och snigelmedel hade inget att vinna. Och så begravdes kunskapen i ett arkiv vid SLU i Uppsala. I över 50 år har svenska odlare betalat för något de hade gratis. Inte för att informationen saknades, utan för att ingen tjänade på den. I nästa del av den här videon visar jag dig exakt hur du gör. Hur du samlar, lagrar och sprider vedaska i din trädgård. Rätt dosering, rätt tidpunkt och vad du absolut måste undvika.
Stanna kvar, för det som kommer nu kan spara dig hundratals kronor. Innan jag ger dig det exakta receptet vill jag vara ärlig med dig. Vedaska är kraftfullt, men det är inget universalmedel. Använd för mycket och du kan faktiskt skada dina växter. Aska är starkt basisk och höjer jordens pH snabbt. Det är bra för de flesta grönsaker och fruktträd. Men det är dåligt för surjordsväxter som rhododendron, blåbär och ljung. Sprid aldrig aska runt om växterna, det kan döda dem. Och dosera alltid med förstånd, mer är inte bättre i det här fallet. Det är den sortens ärlighet som industrin aldrig ger dig. De säljer en produkt och säger att mer alltid är bättre. Men mormor Astrid visste bättre. Lagom, sa hon, lagom är alltid bäst. Och nu till receptet, så som hon gjorde det i Dalarna varje vår. Steg 1, samla din vedaska under hela vintern. Aska från ren björkved eller blandad lövved är bäst. Undvik aska från målat eller behandlat virke, det kan innehålla gifter. Undvik också pelletsaska, den kan ha höga halter av kadmium. Förvara askan torrt i en plåthink eller en gammal spann med lock. Fuktig aska förlorar sitt kaliuminnehåll snabbt, så håll den torr. Och när våren kommer och marken har tinat har du allt du behöver. Steg 2. Sprid askan i din köksträdgård och runt dina fruktträd. Dosera ungefär 1 deciliter per buske, det räcker gott. Runt fruktträd kan du ge uppåt 1 liter per träd och år. I grönsakslandet strör du ett tunt lager, som ett lätt snöfall. Mylla ner den lätt med en kratta eller låt regnet göra jobbet. Sprid askan på våren innan du planterar, så hinner den verka i jorden. Du kan också gödsla en andra gång i mitten av sommaren med samma dosering. Steg 3, och det här var mormor Astrids favoritknep. Använd vedaska som en barriär mot mördarsniglar. Strö en sträng av torr aska runt dina odlingslådor och grönsaksbäddar. Sniglar avskyr aska. Den torkar ut deras slem och de vänder om. Det är som en mur som de inte kan korsa, helt utan kemikalier. Förnya strängen efter kraftigt regn, då spolas den annars bort. Det här är den metod som svenska mormödrar använde i generationer. Medan industrin idag säljer pellets med järnfosfat för 100 kronor paketet. Pellets som måste fyllas på varje vecka och kostar hundratals kronor per säsong. En hink vedaska gör samma jobb, från november till mars, helt gratis. Steg 4. Använd aska för att balansera sur jord. Svensk jord är ofta naturligt sur, med pH under 6. De flesta grönsaker trivs bäst vid pH mellan 6 och 7. Vedaska höjer pH naturligt, precis som trädgårdskalk, men utan att du betalar. Du kan testa din jords pH med enkla teststickor från plantagen. Om pH ligger under 6, strö aska och testa igen efter 2 veckor. Enkelt, billigt och exakt det som mormor Astrid alltid gjorde. Steg 5. Gör askvatten för snabb flytande gödsling. Blanda 100 gram vedaska i 10 liter vatten och rör om ordentligt. Låt blandningen stå i 24 timmar och rör om då och då. Sila vätskan genom en gammal tygbit eller ett finmaskigt sil. Använd askvatten för att vattna tomater, paprika och gurka varannan vecka. Kaliumet i vätskan främjar blomning och fruktsättning på ett naturligt sätt. Det här är samma näring som industrin säljer i dyra flaskor. Men din version kostar ingenting och kommer från din egen kamin. Det finns dock en sak som industrin aldrig berättar i sina reklamblad. Vedaska fungerar inte bara som gödsel och snigelmedel på samma gång. Och den förbättrar också jordens struktur och stimulerar mikrolivet i marken. Mikroorganismer som bryter ner organiskt material och frigör näring till växterna. En levande jord behöver mineraler och vedaska levererar dem utan mellanhänder. Ingen fabrik, ingen transport, ingen plastförpackning, inga kronor ur fickan. Bara du, din kamin och din trädgård i ett naturligt kretslopp. Det var precis det som mormor Astrid förstod utan att ha läst en enda rapport. Hon visste att allt hänger ihop. Att skogen ger ved, veden ger värme, värmen ger aska och askan ger mat. Ett kretslopp som fungerat i hundratals år innan industrin bröt det. Och jag vill att du tänker på det en stund. Sveriges självförsörjningsgrad ligger idag på ungefär 50%. Varannan tugga vi äter kommer från import. Men i din trädgård har du makten att förändra den siffran. Varje potatis du odlar, varje tomat du skördar, varje bärbuske du göder. Det är ett steg mot den självständighet som våra mor- och farföräldrar levde. De klarade sig utan plantagen och utan granngården. De hade sina händer, sin jord och den kunskap som nu riskerar att försvinna. Om vi inte tar tillbaka den kunskapen försvinner den med vår generation. Men den behöver inte försvinna, för nu vet du. Du vet att svaret på hundratals kronor i onödiga utgifter har legat i din kamin hela tiden, i en grå och anspråkslös hink med aska. Det är inte glamoröst, det är inte modernt, det säljer inga reklamplatser. Men det fungerar, det har alltid fungerat och det är helt gratis. Mormor Astrid visste och nu vet du också. Och kom ihåg, allt som industrin har dolt för dig i årtionden hittar du i det kompletta paketet från Gröna Guldet. Mer än 10 guider på ett ställe, länken är i beskrivningen.
Om den här videon gav dig något nytt, tryck på prenumerera. Slå på klockan så missar du inte nästa avslöjande. Och skriv gärna i kommentarerna, sparade din mormor också askan? Vi ses i nästa video på Gröna Guldet.